Anna Hag och Emil Jönsson befinner sig i Idre för att ladda för den nya säsongen. En ny säsong där de inte kommer att köra för IFK Mora SK som de har gjort de senaste åren. De kommer istället att köra för Anna och Emil. Vad det nu är för någonting. Det är en klubb. Klubb? Mm. Ja, det är en klubb. Mm. Det är en skidklubb. En klassisk skidklubb. Mm. Ja, okay. Så det blir lite kul. Lite nya. Nu har vi varit med Mora i många år och du har varit i jättemånga år och där har vi trivs enormt bra. Men vi kände att vi behövde göra någonting nytt och någonting som var anpassat bara för oss egentligen. Mm. Så det var ett naturligt steg någonstans att göra en egen skidklubb som vi ska tävla för. Så det är lite kul och lite nytt. Mm. Ja, det kommer bli skitkul. Det är ju ett väldigt udda drag. Alltså, det är inte så många som gör så här. Hur kom ni på idén? Ja, men det var väl, alltså dels så har vi ju funderat liksom så här, hur vill vi göra de här sista åren när vi är aktiva, om man nu åker 3, 5 eller 10 år till. 10 år? Ja, det kan jag väl göra om jag vill. Ja, det kan du. Titta på Anders. Ja, det är sant. Nej, men och sen så liksom tävlar vi inte lika mycket på hemmaplan längre. Så man, och när vi väl gör det så känns det som att man vill göra det på vårt sätt. Och sen så var det också att på något sätt ge tillbaka lite till alla som har stöttat oss, sponsorer och de som har funnits runt omkring. Om vi liksom kan erbjuda dem att få åka för vår klubb och serva lite. Det kändes också som en rolig grej. Så det var förenligt lite nytta med nöje skulle man kunna säga.